Jag hade på avsikt att hinna förbi min mark och hämta upp 2 kameror. Ja. Jag ska bara ta lunchen efter, eller är ni hungriga redan nu? Det låter som att du vill att jag ska ta någon typ av beslut nu. Ja. Ja, okej. Är ni hungriga nu? Oj. Då kommer jag behöva vänta in er till 20-30 minuter. Ja, men då då käkar vi i Västerås istället. Åk och plocka upp dina kameror och så käkar vi någonstans i Västerås tycker jag. Goodbye. Tack, detsamma. Hej. Hejsan, hej. Varmt välkomna till Jakt är jakt, ditt favoritprogram på YouTube. Det är jag som är Jompen, men det visste du redan säkert. Vi ska till Riden och Pyschadov. Det här har jag sett fram emot så länge. Så vitt jag vet så har inte en människa satt sin fot där sedan november när vi var där och hade drevjakt. Alla var med. Alla utom Simon. Men idag ska Simon få följa med. Vi skulle i normala fall ha åkt båt, men isläget gör att inte det går. Så vi får hitta på en annan lösning. Ja, det blev det ju faktiskt 2 helikoptrar idag för att det var så mycket folk och hundar och det ska lastas vilt och hit och dit. Men då kör vi! Då så, framme på Riden. Alla grejer, alla människor, hundar, bössor, lastnät för vilt och så vidare. Vilken jävla cirkus det är. Men nu är vi framme och vilken dag. Det är fint nu men det kommer bli röv sen. Men det är bara bäst snabba sig här innan solen går ner och så här innan det börjar regna. Så vi kommer åt att jaga dov och vildsvin. Ja. Första helikopterturen. Ja. Och första gången på Riden. Ja. Du, här har ingen varit sedan vi var här i november. Bonden här, han var här bara för en vecka sedan och kika och det är mycket djur. Och de är ute och går mitt på dagen. Grisar på vägarna mitt på dagen. För det är ingen här. Nej, men det såg vi när vi kom med helikoptern. Ja. Vi spottade sugga med 2 brunisar mitt ute på öppna. Jag såg inte dem. Och 4 dov. Ja. Så det märks att det inte är så mycket mänsklig aktivitet på ön så att säga. Och det finns liksom egentligen enligt Sveaskog så finns det liksom inte någon större övre, det är ingen bag liksom, utan de behöver skjuta av. Det finns för mycket dov här. Men vi är ju även lovligt med årsgris. Gris finns det ju en del här omkring ser man ju. På ön. När man flög över framförallt. Bara kolla i trädgården. Ja, det är inte mycket som inte är oväntat. Det är väl bara att köra. Ja, du tar den sidan och jag tar den sidan. Bra, och vi har koll på WeHunt alltihopa. Skit på det. Nej, skitgött. Detsamma. Jompen har dragit åt ett håll och jag är på väg åt ett annat. Vi pyschar oss bort ifrån varandra. Vi är helt själva på ön. Galet härligt. Grymt skönt väder. Det är fuktigt i marken så det är hyfsat lätt att smyga. Börjar bli lite torra löv. Men 10 grader strålande sol. Går inte att klaga på det här. Jag hann inte gå många hundratals meter från huset innan jag fick syn på första gruppen. Som sagt, de är vana vid att det inte är någon folkhäst. De är ute mitt på ljusan dagen och stormumsar. Det står en mindre grupp här vad jag kunde se helt utan handjur. Så att det lär ju vara hindar och kalvar i den. Och så jag tänkte, tyvärr blir det väldigt svår ansmygning. Så jag tar en lov istället runt upp i vind för att
för att komma runt. För att de skulle liksom gå kortaste möjliga vägen, då finns det ingen ansmygning. Det är för öppet helt enkelt. Ja, ni fattar. Där är hon, kontakt. Den vänstra där. Är du redo? Alltså det högra paret, men den vänstra hjorten. Ja, det står inte så bra här. Nu då. Nu kör vi. Okej, de bestämmer sig för att pysa. Okej. Vilken skillnad det är att pysa när det är lite nice väder. Solen skiner och sist jag var på dovpysch, då var det ju skitens väder. Ja, ätvilt ligger, väldigt fin, men också liten kalv. Jag hade faktiskt trott att de skulle vara bra mycket större så här års. Och doven på den här ön har ett rykte om sig att vara rätt stora i kroppen. Men det återstår att bevisas än så länge. Jag har nog satt kulan här framme. Ja, det har jag fan med gjort alltså. Här har den suttit. Det var ju dåligt av mig. Ja, här i stubben satt jag det här. Och där satt kulan, så att ja, med 4-5 cm off ändå. Fan, hur fan har det gått till? Ja, då får jag skruva in lite grann. Nu kommer snälla Marcus att få en liten pling i WeHunt. Där det står dovkalv ligger med koordinater, så hämtar han fyrhjulingen och åker och hämtar den. Och jag och kamerakalle pyschar vidare. En liten herrklubb av dov ligger där borta. Jon har precis skjutit en kalv. Vi ska smyga runt hörnet där. Hoppas på att det är någonting mer än herrar ute. I vårt parti så smyger vi tyvärr i medvind. Så vi får ju liksom hela tiden tänka på hur vi ska ta oss till de här insprängda fälten. För att inte lägga vind på dem. Inget hondjur. 3 skovlar, en är jättelångt bort. Här på Ridön är ju en ekopark. Vilket betyder att man fäller inga träd. Det får växa som det vill i stort sett. Vilket gör att det kommer väldigt mycket lövträd. Eller mer än vanligt i alla fall, för det är ingen som håller bort dem. Och man röjer heller inte pass här. Utan det får se ut lite som det gör. Men här bakom mig ser man ju vad granbarkborren har ställt till med. Allt det där är barkborreskadat. Så att de har ju varit tvungna att hugga en del ändå. Synd.
Riden är ju en ekopark och där har vi ju satt av skogarna för naturvård. Och då är det ju så att de skogar som vi vill lämna oberörda, där vi får sådana här angrepp av granbarkborre, där låter vi det vara orört. Det får sköta sig självt. Och just där vi står idag, där står ju det mesta upp, så det är väl ett 2-årigt angrepp ungefär. Men över tid nu så kommer det här, kommer klibbtickor som kommer att sprida sig in i de här och de kommer att blåsa av. Ja, det som händer att det blir sådana här stora angrepp, det är mycket härstammar från sommaren 2018 när vi fick så varm sommar. De gillar värme och när det blir ungefär 17-18 grader på vårkanten här, då börjar de att svärma. Då är det hanarna som flyger iväg först. De landar förhoppningsvis i en gran för deras egen skull då, och sen gör de en parningskammare och sen kryper de tillbaka ut i hålet och sen skickar de ut ett feromon för att locka till sig andra, framförallt honor då. Och så lägger de ägg där då. Normalt om det är en frisk och fräsch gran så kan de försvara sig mot det här med att sätta kåda. Men 2018 när det var så torrt då hade träden, de behövde så mycket, de la ner all sin energi på att överleva egentligen bara, så de hade väldigt svårt då att stå emot det här angreppen som blev då, så att de dog helt enkelt. Man brukar räkna med att det går åt ungefär 5000 granbarkborrar för att ta död på en enda gran. Nej, men som ni kommer att märka nu när ni jagar här på Riden så kommer ni springa på sådana här områden som vi har bakom oss här då. Det här är ju ändå ganska ungt angrepp. Det är kanske 1 eller 2 år sedan max då. Men om ett par år till, när de börjar bli mellan 3 och 5 år, då har klibbtickan gått in och de har rötat sig mer och då kommer de börja blåsa av. Och då kommer de ligga här som ett enda plockepinn och där kommer ni märka när ni går runt här, för att det är inte så lätt att ta sig igenom överallt. Ja, det blir svårsmuget. Jag får en jag vet inte hur man ska smyga då. Men... Vi ska ditåt. Det här är riktigt bra. Smoke puffer. En elektrisk rökbuff. Finns att köpa på www.jaktarjakt.se. Det är blandat skovlar och indar och kalvar och allting. Men det är fortfarande 250 meter. Det ligger en holme så jag kan komma väldigt nära, men jag tror inte jag kommer kunna smyga upp på den holmen och vara tyst utan att stöta dem. Jag tänker att jag ska snälla över trädgården här bakom mig och ta mig ner i skydd av den här holmen så att de inte får syn på mig. Tassa runt kanten, ställa upp benstöd som jag har glömt vid den andra hjorten. Ingen benstöd med mig. Ja, då får man hitta något annat stöd helt enkelt. Ja, det är planen. Sätt oss. Det är så bakom. Står ju bara där. Jag kan inte skjuta ur ladan bakom. Jag lyckades inte komma till någon typ av handsmygning på den här gruppen. Det var liksom helt kört. De hade valt det perfekta stället att stå på. Gick inte att komma åt. Och till slut så lyckades jag stöta dem. Sånt är livet. Men det står en till grupp här. Jättenära. Kul hur mycket gjort på den marken.
gått en bra bit sen senast och jag har skymtat någonting svart där borta längs skogskanten. Svarta prickar med handkikaren. Jag tror att det kan vara gris. Så vi smyger dit. Vinden ligger bra i alla fall, rätt i ansiktet. Så det gör en ansmygning och provar. Hur i helvete ska det här gå till? Ganska långt, men jag skulle kunna lägga den här någonstans. Kuken. Fan, jag är så dålig idag. Det går så dåligt. Jag är så dålig. Fy, usch. Jävla piss. Jag har liksom haft lite otur med att ta sig fram till dem helt enkelt. Men, man kan ta tur jämt, eller hur? På igen, va? Nu kör vi. Vi tar den vägen. Har vi hittat dem? Jävlar vad de står och vädrar. De vill inte gå ut. Nej du, jag gick ingen vidare. Vi hade bra vind i början. Sen började det snurra. Jag gör ofta det in i så här små vikar och skit. Även fast det inte är mycket vind alls. Jag har hört dem böka rätt länge. Sen senaste kvarten har det varit tyst. Så antingen har de fått vindet av oss och skäggat därifrån. Eller så står de här inne och väntar. Men vi har lite mer fält att gå igenom. Och det börjar bli ganska hett nu med tanke på att det börjar skymma. Så vi släpper dem här och knallar vidare. Får vi se om de är ute när vi är på väg tillbaka. Så ska jag hämta Jompas skjutstöd som man glömde här borta vid kalven också. Stack, men jag tror hon kommer ut igen. Det kommer ut en liten gris. Titta lite. Viffar lite med sitt tryne. Sprang jag tillbaka ut i skogen igen. Jag är ganska säker på att den kommer ut igen. Jag ser ganska ofta när jag jagar vildsvin att de skickar ut en liten förspejare. Och sen så springer den in igen. Sen kommer de ut, hela familjen. Det går en till bakom. Nu. Stanna upp. Stanna.
Den ligger. Okej. En årsgris. Jag såg den klotta där borta. Jag tänker vi ska hämta askan då, så får vi göra ett eftersök. Det är kul. Tycker hon är roligt. Så sover hon gott sen. Men jag vet att den ligger där inne. Då kör vi lampmode på kepsen. Ja, men visst. Då är det bara att vänta, för att snart kommer Marcus med aska och eftersökspatrull så att säga. Inte för att jag tror att det kommer bli någon större svårighetsgrad på det. Men det är kul för vovven att få öva lite. Och då blir husse glad när hunden är glad, för att då kommer nämligen vovven att sova väldigt gott i natt. Ser den? Duktig tjej! Bra gumman! Bra! Oj, oj, oj. Ja, Aska gjorde precis sitt jobb. Det var ju ingen jättegris, men jag skulle säga att det här är enligt min åsikt väldigt bra matgris. Det känns ganska mager faktiskt. Men ja, 6,5 gjorde sitt jobb. In där. Och ut. Ja, så att det är inte så jättekonstigt att den stöp efter ett tag. Eller efter bara, vad kan den sprungit? 40 meter. Mitt ute på. Det blir svårt att smyga på. 7 individer. Ja, klockan är inte på vår sida alltså. Eller ljuset framförallt. Gör ett försök. En grupp med 7 individer. 3 stycken skovlar. Och 3 hindar och en kalv. Jag tog kalven. Så nu går vi fram och kollar. Jag laser på platsen borta. Till slut. Har det gått 22 000 steg. Det börjar bli lite mör. Det har varit mycket stolpe ut. Eller stolpe ut kan jag inte säga. Det har varit mycket fel djur. Så till slut så kom vi på den här gruppen. Där det äntligen var 3 hindar och en kalv med. Tog kalven helt enkelt. Och här ligger den. Men det var i grevens tid. Både kamera och sikte. Men det gick bra. Låt sig på plats. Nu surgår den ovanpå du säger. Och du körde in under. Det är lite smartare. Jag vill inte säga det själv riktigt, men tycker du om riden då? Ja, grymt. Visst är det härligt? Riktigt grymt. Så här, skönt, tyst också. Bara för det var ett plan som flög över den nu. Annars har det ju liksom varit helt knäpptyst. Inga bilar. Sen lyckades vi pricka vädret jäkligt fint också. Ja, det var fint. Det var fint. Men det var lite stolpe ut idag. Det är sjukt vad mycket skillnad det är på dagar. Det kan vara så jävla skillnad från dag till dag. Hittade du på en rätt fin grupp som vi smög på där. Och så kom de som på en serpentin hela vägen in. De är fan... Vänta, jag hoppar över staketet och går. De kommer rakt i knät på oss, förhoppningsvis. Men kalvarna stod bakom en buske och började lyfta på hatten. Försökte vi. Ja. Men sån är jakten. Sån är jakten. Jag har sett några röven på några idag. Och jag har sett några skovlar i och för sig också. Men jag tror att jag har stått och gått på samma herrklubb som du höll på att fippla med. Ja, just det. För det var där borta på den delen av ön. Ja, det är rätt sjukt vad uppdelade de är. Det är som att herrarna är på den sidan. Inte en enda hind och kalv såg vi där igår. Nej. Och inte du heller idag. Och där borta.
nästan bara innerkläder. Det är några här också. Men... Ja, men det känns som att det blir inte mycket mer pysch i år då. Nej, den här säsongen i alla fall. Nej, det här var Sista rycket. innan vårbruket drar igång. Snart kommer flygmaskin och hämta oss. Helikoptern. Jag tror vi får åka 2 turer för att vi får inte ha hängande last och passagerare samtidigt. Så det blir en tur med alla människor, sen blir det en tur med djuren. Ja. Viltet. Ja, det är smidigt. Men vill du åka nätet? Ja, gärna. Nej, men jag tycker att konceptet är väldigt bra. Så det här ser jag fram emot fler gånger. Det här med helikopter till och från jakten. Just det. Budgetera för det.